97 på Ankra. Vi zoomar från när jag ger på min prefire. Då är du låg. Du är bäst. Fuck vad jag är låg. Det här då? Men här är jättelätt att bli wallbangad. Ja, det är du bäst. Han är 40 HP. 42. All right. David! Vilken klatsch du gör! Det där är helt galet. Alltså. Det är sånt jävla klatsch. Det är sånt jävla klatsch alltså. Jävlar höger. Oh, what? Vad gör de? Ingen defar. Oh, det är så fint. Det är så lätt att alltså, eller hur? Jag minns en fegesanka. Okej, nej. Åh, oh, fitta vad jag är. Vänta, jag ska smocka av... Ingen snabb B.A. Så. Kör jag, och så bara kör vi B.A. Akta en person. AV headshot. Snyggt, fyra. En på vänster sida, en mellan. Han försöker. Du såg honom? Så gubbar! Det är så vackert tankar, det är jävla... Åh, så tar ni det. Va? Nå, jag skjuter ju dig, människa! Nämen! Åh! Vilken... Jävla killstil! Från grav också, det är så bra va? Fan, en heaven. Tack för vapnet. Den är låg alltså. Lätt som en lätt. Du är bäst. Du ser honom! Kill! Oh my! My. Vilken kul! Fy fan! Wow. Klatsch eller kick? Det ligger ett kit i noob. Lugna er gubbar, för fan. Bomb has been planted. Nytta. Ja, har du. Du hör. Ja. Spelar man så får man ju skylla sig själv alltså. Men ja, bra jobbat Anke, det är många fina. Han har fått plantat. Du såg han. Spela till. Nej man. Han plantat. Nej! Jag ska gärna ta en trippel killar i gamet, eller den här rundan. Nej, hur fan är inte han vit? Många banan. Fint pek. Trippel nu då. Vad?
Jävlar, var han på strike? Triple kill, jag 337. Let's go! Hej! Sista är tag, eller en är taggad. Yes. Sista Ace. Sight. Han var pool. Ace. There we go! 337 och Ace samma runda. Jag ska ha en sån här. Jag behöver jag en kill med den här, ja. Så får jag ett achievement. Let's go. Nu är det achievement hunt. De är på A-site. Att du spelar den alltså. Jag fick achievement av er. Skulle du bara få en kill med den, eller vad? Ja. Jag vill inte stressa, vi har 30 sekunder. Jag missar han, jag missar han. Nej! Av väg mot allt fan. Jag plockar av er. Yes. Åh, vad rädd jag blir. Det är fint alltså. Nej! Vad gör du? Nej, men. Vad gör du? Jakob. En sight. Han är nära, bench plus 40. Nej! Ja, det här är ju kört, jag bara fly. Jag är det spara. Timingen är fäcklig. Oh, sista dag. Ah. Nej, men han är kort. Det är typ synonym. Nej men. Nej. Alltså, det är bara saiva alltså, det är bara att saiva. Jag vet inte, det är bara att saiva. I vakna, vakna, vakna. Och sen har jag... Anka, Anka, ta den här, ta den här. Ge mig den. Tack, tack, tack. Fan, nu slängde jag bort en flash om inte vi fick komma. Oh my god, en flash. Vegard, du är skyldig mig en flash alltså. Du har det. Det är så fint. Den flashen alltså, vilken timing med den alltså. Ja, den dog han lite va? Nära bomb, nära bomb. Va? Fick du fan skjort? Jag. Ja, du sköt en sån deffa i smoking kanske. Nej, han hade inte börjat deffa, men han var nära där. Det är inte ett så dumt vapen heller. Aldrig glömda. Det kommer du säga. Alltså. Kom en till uppe. En på sight. Till kan du stay alive. Sista är... Det är två kvar. En är... toxic. Nej. Ja. Sista okänt. Han är vatten, nere. Grymt gubbar. Tåg någon hur jag playar den smoken eller? Ja, det är det. Det är disco, det är disco. Ja, disco. Justera din... Det är din. Men vadå? Ja, disco, for fuck's sake. Disco gör världen bästa play för övrigt. Jag ankar där, Anna. Åh, det går ett nåt. Nej, syr. En till kommer du vilja. Sista tre kommer. Okej. Okay. Coolt. Flasha ranka. Nej. Oh, upp i rampen, upp i rampen. Äg. Aj! Aj då. Jag blev också ägd. Ja, det är trångt där, okej. Nej, han är... Vad kör vi då? Mid. Ekorush är alltid bra. Mid i bela. Ja. Okay. Jag brukar stå och pika rätt close här. Tryck han, tryck han. Pika nu. Men nu. Jag tycker han. Oj, jag har bomb. Jag tycker inte han. En vita, vita. Kom på plan. CT. Flera från CT. Spela tid. Ni har bombplant. Ni kan faktiskt vinna den här rundan. Det är inte Echo längre.
Pog. Sista slut. Oh! Alltså, Hild! Timingen på flashen när du hoppade ner från hål! Charging battery. Ja, den var fint. Den var fin, ja. De hade hört dig 100%. Vi har kortat en gång. Jag ska åka en är CS. Nej, min höra! Han sköt min höra, jag smoke. Är du inte nöjd som rundan går, så finns ju B-site, och den är vår. Men det är dags att fiska att var glad och nöjd, för vet du vad? En kyckling ska vi fan ta. Men Kalle, han var inte heller bra. Jag tänker kamikaze dosha. Nu kan det gå. Nej, nu var det skit. Ja, vad fint. Oh, shit! Behövdes ingen kamikaze. Ja, jajamän! Nice, Nick. I luften också. Spelar jag något? Nej! Jag vart fan tog min M4 vägen? 360. Vart tog han vägen? I smoken får ni han. Jo, han ja. Jag är 46. Trappa, tror jag. Eller bank. Han var där nere. Och så. Tid till syskan, då vegan. Fan, är bomben? Ja. Åh! Du är så bra! Det är så fint! Ja, de är... Jag tycker vi är tre där nere. Försök överleva. Nice. Jobbar på det. Ja, jag ser det. Nej. Jävlar vad du jobbar! Vilken snitt kula jag gav alltså. Oj, oj, oj. Vi tog på naken den här gången då. Det är... Jag tror du skulle pusha här. Ja, men... Jag hade... Ja, det är fint. That's all me. Folk av. I'm covering you! Ja, jag hade ingen kamp. Jag var så jävla glad när jag fick den killen och tänkte nu kan jag gå hem till AK:n. Nej! Vid hörvagnen. Sista sajt. Hur låg? Vet ej. Inte alls kanske. Bra! Yeah. Kan i videos. Alltså prenumerera för mera alltså. Allmänt annat. Nej men, jag ser inte ens. Jag har inte väggat, jag har inte väggat. Du skojar. Kom här bakom, kom här. Fint. Nice. Nej. Jag vill bara ta den. Bakom nu. Den är nej. Det är alltså underbart. Ja. Åh! Vägen! Vägen! Let's go! Åh oh, jävlar! Spara dig, Galle! Herre jävlar! Det är en sklatsch alltså. Det där var sjukt. Du kunde ha vunnit det på ett av 1 miljon sätt och så tar du det sättet. Det är helt galet.